Så ser det ut. Nu ser du lite annorlunda ut, ja. Jo. Hur känns det då när du har fått på dig ett helt annat ansikte och, ja, men man, och hår? Då är det, då har man gått in i sin roll. Alltså man klär sig till rollen. Visst sitter man ju nere och pratar som Åsa Tullman i restaurangen sen. Men man ser ju inte sig själv liksom. Men när man ser sig i spegeln så vet man att då är det den andra. Sjunger du på ett annat sätt när du har kostym? Nej. Det är samma. Ja. Du blir inte själv påverkad av att du har... Ja, det är kläderna i så fall. Alltså, det får man säga eftersom det är så mycket dekoltage och sådär. Så att kläderna påverkar, men inte masken tycker jag. Eller ja, det gör det säkert i tur ändå. Nu, den här är jag så van vid nu. Men om jag tänker in mig i min förändringshem med svarta korsetten och Lisbeth Salanders sminkning och fläta. Alltså jag ser så fram emot att få se hur jag ska se ut. Sjukt jag förstår kul. Det. Nu får man väl se om det blir blöjbyxor på dem med, så här, som cykelbyxor med extra vaddering för att vi ska upp och flyga. Ja, man får göra, man får vara beredd att göra ganska många grejer som operasångerska. Är det inte så? Ja. Det hör ju till showen. Det är ju skitjobbigt med folk som håller på att sätta sig på tvären för sånt hela tiden. Det är ju liksom, det är inte för att man själv ska liksom gå och ha det bekvämt som man gör en föreställning, utan det är för att man ska berätta en historia för publiken. Men finns det någon gräns för dig, Kerstin? Vad kan du, finns det någonting du absolut inte kan tänka dig? Har du skulle inte vilja bajsa på scenen. Nej, men den är relevant, för det har skett. Ja. Nej, det tycker jag ska vara jobbigt. Det är gammalt, det kanske är inte originellt. Vad jobbigt att bajsa på beställning också. Ja, det var precis min tanke. Ja, man skulle bli så hård i magen. Ja, liksom. Okay. Ska man liksom, ja, man måste tajma in det också rätt. Det är jättejobbigt. Nej, det går ju inte. Men går det att säga, nej men det här vill inte jag göra om det kommer någon och säger, du ska göra så här. Ja, det händer ju hela tiden. Men det är klart att jag tycker ju, man måste ju vara medveten om varför man säger nej till saker. Vi är ju ändå liksom kuggar i ett stort maskineri. Och om alla liksom ska bedöma det utifrån och säga, men jag tycker inte det är bra om min roll verkar si och så. Då sätter man sig ju vägen för helhetsbilden. Och den har ju vi till och med när man gör stora roller faktiskt inte särskilt bra koll på. Utan det är ju liksom de som sitter där ute, dirigenten och regissören. Ja, han har ju tänkt ganska lång tid innan. Han har ju sin bild vad han vill. Och man kan ju inte, man kan inte motarbeta den bilden. Då får man ju vara med i en annan produktion liksom. Tycker jag. Men hur är det? Det är väl inte alltid så att man känner sina mot- eller medspelare så himla väl alltid? Nej, gud nej. Och det är inte så man gör det efter heller. Exakt. Men hur gör man då om det ska vara en intim scen till exempel? Om det är för intima scener är det bara mycket skönare. Om man inte känner? Ja, nej, men alltså när man ska hålla på och hångla med någon som man typ har varit kompis med sedan högstadiet. Det är ju mycket värre. Än om det är någon som man inte känner. Liksom, då är det ju lättare att bara se den personen som den karaktären. Så då kliver man in i rollen och så gör man det man ska? Jag vet inte, man kan säga att man kliver in i rollen. Jag säger att man kliver in i känslan. Ja. Men det tycker jag. Och jag menar, det är ju det liksom... Vi som håller på med det här är ju jättebarnsliga. Vi tycker ju om att leka och föreställa oss och förställa oss. Mm. Och det är en del av det som är kul. Då tänker jag på min dotter. Och då var du mamman. Och då gjorde du så. Alltså liksom, det är en överenskommelse. Och den är jättekul att vara en del av. Den är ju ganska självklar för alla som har lekt någon gång. Men jag tror många som sitter i publiken tycker att det skulle vara jättebesvärligt att göra det. Ja. När de går till sitt jobb. Ja. Nej, men det är väl det normala. Att man inte tycker att det är så kul att ställa sig upp inför folk och låtsas att man är någon annan. Men det är ju tillräckligt många som är tillräckligt störda för att göra det.